Natten går tunga fjät runt träd och stolpar. Ute är mörkt och kallt, strömmen är borta. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus, och han kommer med ljus. Kollegor, denna Lucia-morgon, när Isaac Newton han presenterade sin gravitationsteori, så gjorde han det på Cambridge universitetet för 350 år sedan. Så frågade han honom, varför är det just du som gjorde den här stora upptäckten? Så tittade han sig omkring i rummet och sa han, här inne sitter alla de bästa i världen. Och jag, det var enkelt för mig. Jag stod på jättans axlar. Det är så jag känner just nu. Alla kunder vill köpa mer av oss. De vill ha mer av våra Nordic. Tack till er montörer där ute som oavsett klockan på dygnet och vädret åker ut och gör nytta. Tack till er beredare som gör den designen som behövs för att elnätet ska fungera. Och till er projektledare som planerar, håller ihop och fakturerar. Och tack till er avdelningschefer. Ni är lite grann som humlan. Humlan kan inte flyga rent teoretiskt, men likväl gör det. Ert jobb är nästan omöjligt och ändå så flyger ni. Varför går det då bra för One? Ja, det är för att jag står på jättars axlar. Tack så mycket.